3413 en firma, eller 5330 eller 5315. En firma räknar sitt lager av t-shirts. De har 12 stycken i storlek small, 24 medium, 8 stycken large och 4 stycken XL. Fyll i kalkylblad och gör ett lämpligt diagram. Så vi gör det då. Infoga. Vi måste välja först och sen infoga. Och sen, man kan titta hela tiden här vad de rekommenderar. Och de rekommenderar den här. Stapeldiagram. Kan vi pälta den? Så, har vi det antal då. Och naturligtvis ni kan fortfarande axelrubriker där. Så hur man. Och sen kanske här. Storlekar kan vi kan. Storlekar kan ni göra det. Vill ni ändra det? Så kanske jag kan ändra. Jo, det finns. Här. Kan ni använda. Så. Vill ni ändra det till lite 3D-aktigt kanske? Så. Det är en så. Lite 3D-aktigt. Vill ni veta hur är. Hur är fördelningen i procent så kan ni väl titta här. Vill ni ha lite 3D så går det bra också. Så. Problemet var att det finns ingen ändra diagram. Vi kan ändra diagram igen. Kan avbryta. Kan ta bort hela den här. Och sen gör vi om infoga igen. Sen väljer vi den här. Så. Sen naturligtvis kan ni välja en annan utförande. Hur man presenterar det till exempel. Den här kanske är väldigt bra att använda. Den är också annat. Den är också bra att använda. Och det beror på hur ni ser ut som den där. Det är också okej. Det var väldigt bra. Så det beror på vad har ni. Vill ni bara ha antalet så stapeldiagram är bra. Men vill ni veta hur många procent var storlekar är. Så det är bra kanske att man kan använda en cirkeldiagram.